välkomna tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Nu var det några veckor sedan, jag ber om ursäkt för det. Men jag har inte riktigt vetat vad jag ska posta och sådär. Men nu är en ny video här. Jag började med att hämta Sonja hemma hos min mamma. Och sen så åkte vi tillsammans till stallet. Och ja, vintern har ju kommit tillbaka. Jag vet inte riktigt vad som hände, men jag hade så mycket vårkänslor häromdagen. Och sen typ på riktigt 24 timmar senare så var det liksom, ja, jag vet inte. Det är väl i alla fall 5-6 cm snö just nu. Så himla tråkigt, men samtidigt är ju snö så himla vackert så att det kompenserar helt enkelt. Jag började med att mocka i stallet och fixa vatten och kraften och sådär. Jag glömde faktiskt att filma lite av detta. Jag vet inte, jag bara kom helt ur fokus. Så jag ber om ursäkt för det. Så det är bara mockningen jag har filmat. Men ni får gå in på mina andra videos om ni vill se när jag gör kraft och sånt där. Det är ju bara att gå in på min kanal och leta upp en av mina senaste vloggar. Så ser ni säkert någonting där som skulle kunna vara intressant. Sen så gick jag och Sonja upp till ridhuset så att hon fick springa av sig lite. Nu när det är snö ute så hon har ett otroligt luktsinne den här hunden. Så att hon spårar upp allt möjligt. Så jag kan liksom inte riktigt ha en lös på samma sätt som jag brukar. För rätt som det så har hon stuckit upp i skogen och så hittar hon ett spår. Och så springer hon efter det. Så att nu får hon springa mest i ridhuset. Och hon är ju nöjd för det, för hon tycker också det är jättekul. Allting är väldigt roligt i hennes liv. Eller hennes värld, så att det är, ja, kul för henne liksom. Sen så tog jag in Elise och jag låter henne alltid gå in i boxen en stund för att hon vill kissa och sen kanske äta lite innan jag börjar göra ordning henne. Och jag passar även på att känna om hon var tillräckligt varm för att, ja, som sagt, jag blir lite kallare nu, men jag har inte bytt täcke för hon har ju fått lite mer päls sen det senaste var så kallt, så att det räcker med det hon har på sig nu. Sen så började jag att rykta och jag hade lite tidspress idag insåg jag. För att jag tänkte rida ut och så hade jag även insläppet samma dag så att jag hade typ en timme på mig. Så att det blev lite snabb ryckt här nu. Och sen så, ja, jag brukar ändå rykta varje dag så att det får vara okej idag. Om det var lite snabb ryckt helt enkelt. Och det senaste, eller i måndags idag när jag filmar den här videon så är det torsdag tror jag. Så i måndags samma vecka så hade jag dressyrträning. Jag har ridit en del dressyr det senaste för att jag har känt liksom att jag behöver komma vidare i hoppningen. Mitt mål är att starta 1,30 år och det har varit mitt mål ganska länge med Elise. Men det händer alltid någonting på vägen. Antingen så får hon en sparkskada eller så när hon var halt nu i somras. Ja, det händer ofta mycket saker och sen så tar det väldigt lång tid för mig att komma och bli bekväm på de höjderna igen. Jag har en tendens att bli väldigt ringrostig. Och jag har nog ett kontrollbehov så jag tror att det är lite därför. Vissa är ju mer så här, de bara kör. Men jag måste verkligen känna att jag klarar av det. Så att det tar lite längre tid för mig helt enkelt. Men det jag vill komma till var att vi har ridit en del dressyr det senaste. För att jag har känt att det är några detaljer som gör att jag liksom inte riktigt kommer vidare. Och det är väldigt tydligt att det är det är dressyren som är problemet egentligen. Lite lydnad och att hon liksom behöver bli mer genomsläpplig. Så att jag har tränat för en tränare som kommer till oss i stallet. Vi har ju några dressyrtjejer som är superduktiga och en av dressyrtjejerna då, hennes tränare kommer till oss och hon rider väl på Grand Prix-nivå tror jag, kanske. Men i alla fall superduperduktig. Och ja, jag har fått jättemånga nya verktyg och bara på några gånger så känner jag att det har blivit så mycket bättre i ridningen. Så att det ska bli kul, jag ska börja hoppa lite. Jag har ju inte varit och hopptränat på länge för att ni som följer mig på Instagram vet nog detta. Men Elise fick en spark på framhoppningen på vår senaste start i vintras. Och det var så himla tråkigt för jag hade ju inte tävlat jättelänge på grund av att hon hade varit skadad. Och sen så hände detta så att hon blev ju skygg för andra hästar och har varit, ja, skygg helt enkelt. Så att jag har tagit det jätteförsiktigt. Nu är hon så mycket bättre. Hon kan reagera om någon häst liksom är väldigt pigg
gå så där galoppera förbi henne, men just hemma i stallet så går det liksom ganska bra. Nu får jag återgå lite till videon här. Jag kände att jag liksom ballar ur lite, men jag tyckte att det var ganska kallt idag, så jag kände att jag ska absolut inte ha på mig stövlar, så att jag fick rida mina ridskor, eller stallskor som jag har, som är jättesköna. De är ju lite uggsaktiga, fast typ vattentäta. De finns på Horse Online om den vill köpa. Jag vet att de är ganska så populära detta året, så många är slutsålda, men ni kan googla på Davos stallsko, tror jag. Sen så tränsade jag och som ni ser så har jag som vanligt mitt Kentucky läntäcke, och sen så har jag ett träns från Lippo som ni ser här nu. Rider på ett vanligt tredelat med fasta ringar. Jag är ute efter ett tredelat som inte har fasta ringar just nu, för att jag tycker att hon går lite bättre på det. Det med fasta ringar gör att hon kan liksom bita fast lite i bettet, och hon går verkar lite mer bekväm när det är rörliga ringar. Så jag ska köpa ett nytt, tänker jag, men jag vet inte riktigt vilka jag ska köpa. Jag funderar på Fager, men jag tycker att de är väldigt dyra, deras bett, så det kanske blir ett annat. Vi får se. Men vi tog oss i alla fall ut, och gud vad jag hamnar i fokus just nu, men det jag ville säga var att med bettet var att hon är väldigt känslig för om det sitter för högt upp. Så ni ser här att jag korrigerar sidostyckena lite och liksom sänker det. Hon vill typ att det ska vara liksom inget tryck alls. Så många tycker att det ser ut som att bettet hänger i munnen på henne, men hon gillar det, så då får hon ha det. Men vi red ut i alla fall, och det var så himla härligt, för att det var helt vindstilla, och det brukar ju inte vara det i Göteborg, som ni kanske vet om ni bor här. Men det var vindstilla, och sen så hade det blivit typ så här -2, eller om det var 0 grader till och med. Så det var inte så kallt heller, så det var jättemysigt, och jag älskar ju stunderna när det bara är jag och Elise ute i skogen faktiskt. Jag tycker det är det mysigaste som finns. Och hon var jättesnäll att rida ut på. Hon har haft en liten tendens att vilja gå hem. Jag vet inte riktigt varför. När hon är brunstig kan hon göra så. Men det senaste har hon varit lite extra. Men nu har det börjat då försvinna, så det är väldigt, väldigt skönt. Sen så kom vi in i stallet igen. Och jag tog av henne grejerna. Spolade hovarna lite och sådär. Jag borstade av henne såklart. Nu var väl klockan typ runt 4:15. Så att jag skulle börja ta in hästarna, så hon fick inte gå ut igen, utan jag ställde in henne i boxen och lät henne äta sin middagsmat. Det är ju väldigt skönt nu när det är lite ljusare, så man kan låta dem vara ute till 4 i alla fall. Våra hästar blir ganska oroliga om det börjar bli mörkt, och det känns som att det är ganska vanligt att det blir så, att de vill verkligen in. Och nu finns det ju heller ingenting de kan liksom gå och äta på, i och med att det är snö fruset, så att då är de verkligen otåliga. Men i alla fall så är det skönt att man liksom kan låta dem vara ute till 4:30, och snart kommer man ju kunna låta dem vara ute ännu längre. Så det är väldigt härligt. Men jag tog på henne täcket och som sagt spolade hovarna. Jag tycker det är väldigt viktigt att även om det är snö ut att spola av hovarna. Jag gör ju det varje dag, och det är för att hon har lite sämre hovar. Hon har ganska torra hovar generellt. Så all lera, all ridusand och sånt kan ju liksom göra dem ännu torrare. Så att jag spolar av dem, och sen så använder jag Nuff Farrier Dressing, som ni vet. Som lite stänger in fukten och liksom håller borta lite bakterier och så. Och jag tycker att den är väldigt bra. Och nu när det har varit mycket snö det senaste, så är hennes hovar så mycket bättre, så att det är positivt. Och jag brukar länka produkter som jag använder i videon i beskrivningen, så ni vet det. Tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa video.